Kommer du ihåg det här programmet här? Ja, så flöt han lite. Och sen är det bara ett rullebarn eller något som levererar komponenter. Så har vi en... Och den på, är du oändlig med det här nu? Nej, den är lagad till ny. Han jämtar den. Ny gång. Nej, jag sa att han sa en sån. Visst är det lite att han inte öppnar och griper fullt så mycket. Han kunde bara öppna bitte lite. Men sen grippen är också, någon gång så hängde de igen i klossen. De är lätt och så är det lite klevig ja, med gummi. Sån. Ja. Men för all del. Det är god uttällning för någon timmars arbete första gång. Nu har jag sex kloss. Ja, jag ska få den där. Ja, vi går av utan. Nej, jag ska köpa den där. Ja, han är färdig. Ja, han har gjort jobben. Varsågod.